med så mycket glädje och värme till, till folk som inte får så mycket glädje och värme annars. Som till exempel min låtsasvän Sven. Till exempel. Han har haft svårt uppväxt. Han har haft svårt hela sitt liv med drickande föräldrar och syskon som inte vill vara med honom. Och, ja, alltså i skolan också hade han jättesvårt i början. Att han kan inte skriva eller läsa. Och han ser inte så bra heller. Så han har haft väldigt jobbigt. Så. Men så var det så att ja, för 2 år sedan när de frågade om vill du vara med i den största satsningen någonsin, julkalendern 2009. Så sa jag, ja, klart jag vill. På tiden att ni frågar mig, kan man säga. Det är första säsongen så det är klart att man inte kunnat fråga mina. Så sa jag så här till Sven att, Sven, kolla på mig, kolla på det här julkalendern 1 december. Kommer du se mig där som pratar om olika saker? Så han, åh kul, kanske det finns någonting värt att leva för. Och det sätter han satt här i mitt hjärta sedan dess. Kanske det finns någonting värt att leva för. Och det är det jag lever för också nu, kan man ju säga. Att Sven ska få någonting att leva för. Att han ska få se något som gör livet värt att leva. Om jag kan ge honom det, om jag kan ge honom livet. Det största vi har egentligen, det enda vi har. Då är det enda jag vill göra, det enda jag kan göra. Gunilla, var är du någonstans?